Ja, nu är jag tillbaka igen. Och jag står här med Therese Sjögran som alltså är sportchef i FC Rosengård. Och Therese, du får berätta, varför lottar sig nu? Ja, en väldigt bra spelare, har internationell erfarenhet. Hon är svensk, hon ville hem, så det var en win-win för båda. Mm. Men det blir trångt på anfallsplats. Vad kan hon tillföra? Ja, alltså, vi har ett väldigt bra lag och det kommer bli hård konkurrens på många platser. Men vi valde Lotta för mycket för hennes djupledsspel och det är någonting som vi lite saknar idag. Så nu får vi en dimension till i vårt spel. Men det kommer bli tufft, men så ska det vara på högsta nivå. Är det bra, tror du, att det blir konkurrens där uppe? Ja, det är absolut. Konkurrens är alltid bra. Sen det är alltid någon som kommer bli drabbad såklart. Men Jack är väldigt bra på att hitta de spelare som är i form just nu och roterar väldigt mycket. Så jag tror inte det kommer bli så stora problem. Men det är klart, det är en forward till. Det är många där uppe nu. Vem ska hon komplettera? Ja, så vi har ju Gael Engamonoi, sen har vi även Natasha Andonova, vi har Ina Salmi, men de är så olika allihopa, så det beror lite på hur vi kommer att spela, och det kommer säkert också bli ett val av Jack hur vi ska spela, så vi får se. Vad tror du att hon kan ta med sig från den franska ligan som ni saknar i Allsvenskan och i FC Rosengård? Ja, det är ju två helt olika kulturer, och jag tror Lotta har säkert lärt sig väldigt mycket i 8 år i Lyon, och men jag tror det är mycket erfarenheten hon har från Europaspel, och hon har sagt en annan mentalitet, och hon vet hur det är att vinna de här stora matcherna. Så jag hoppas att hon kan föra över det för alla våra unga spelare. Så det är den mentala biten som hon tillför också? Ja, det tycker jag. Jag menar, hon har varit i Champions League-final och hon har vunnit Champions League. Hon vet hur det är att vinna det största du kan vinna på klubbnivå. Så jag tror absolut hon kan ta med sig det in i den här truppen. Kommer hon få ytterligare en sån roll också i laget, tror du? Att hon kommer att lära upp de andra spelarna? Ja, men det tror jag ändå. Jag menar, det är bara att se på landslaget. Hon är lagkapten där och hon är en väldigt trygg person och alltid vettiga saker att säga. Hon är en ledare, så jag tror absolut att de unga spelarna kan lära sig en hel del av henne. Vad tror du om chanserna i första hand att vinna Allsvenskan? Ja, det är det som Jack sa, det ska spelas om det. Vi har en väldigt bra trupp och får vi behålla alla friska, så det är klart att det ser bra ut. Linköping är vårt största hot och nu kryssar vi mot dem för någon vecka sedan. Så att, det gäller att ta poäng i rätt matcher, och jag tror det kommer stå mellan oss och Linköping, men det är klart att vi satsar på att vinna. Så är det. Och när tar Lotta plats i laget? Det kommer bli efter OS. Kontraktet börjar gälla nu den 15 juli, så, och sen samlas väl landslaget den 18 juli någon gång, så det blir efter OS. Och sen är siktet satt på Champions League? Ja, vi spelar ju i höst. Lottning och sånt är inte gjort än, men det är klart att vi har höga ambitioner när det gäller Champions League. Vi har varit i kvartsfinal nu i 4-5 år och tyvärr åkt ut på målsnart. Men vi vill gå längre i kvartsfinal, och med hjälp av Lotta absolut har vi möjlighet att ta nästa steg. Det kan ju bli så att Lotta får, eller med mycket stor sannolikhet kan man säga, att Lotta får möta sin gamla klubb Lyon. Tror du att, vad kan hon liksom hjälpa er med i de mötena i Champions League? Så hon känner ju dem utan och innan, men Lyon är ett riktigt bra lag, och jag tror även om hon hade gett oss inside information så hade det ändå varit en tuff match. Men det är klart, hon kan säkert ge oss lite tips. Och vad tycker du om det här lagbygget som ni håller på med nu här i Rosengård? Ja, det ser väldigt bra ut. Det är väldigt kul att få en profil som Lotta också. Liksom att se vad hon kan göra i Allsvenskan. Och det ska bli väldigt kul att följa. Vi har en riktigt bra spelartrupp för tillfället. Så ja, det är bara hoppas att alla får vara friska. Och Rio, hur kommer det gå där? Ja, jag tror Sverige har bra chanser. Jag tror första matchen i gruppspelet blir viktig. Sen kan det hända vad som helst. Det är många lag som går vidare från gruppspelet. Så. Men ja, jag håller tummarna. Och det blir en tuff allsvenska då i höst? Ja, det blir det. Jag menar, det är många lag. Det är Linköping, Eskilstuna nu som är närmast. Och jag tror det kommer handla om oss tre lag faktiskt. Tack så mycket. Tack.